Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna igen till fortsättningen på vår sammanfattning av sportåret 2016. Vi sitter på KMTI's lounge här på Säterivägen och har fått besök av Anneli Larsson, Värmlands fotbollsförbund, ordförande. Välkommen. Tack så mycket. Fotbollen, den är svår att ta på lite grann, men du kan väl berätta, hur känns det, du som sitter med och är ordförande och är med i förbund och allting, är det positivt? I det stora hela så finns det ju väldigt mycket positivt. Det är många som spelar, vi har precis som många andra idrotter ett visst tapp på aktiviteter. Men det händer väldigt mycket, jag tycker vi är i framkant på mycket med vad det gäller spelarutbildning, tränarutbildning. Så att det är mycket som är positivt, det är det. Sen i Värmland så har vi ju lite sorg efter på damsidan med både Malbacken och Kubik som blir degraderade. Det tycker jag är faktiskt lite jobbigt, vad jag får lov att säga. Vi börjar med ungdomssidan här då. Mm. Du säger att det sjunker lite grann här i Värmland med sådana som börjar spela fotboll. Ja, om jag tittar över åren här så just nu så har vi en liten ökning de senaste åren. Och det kan delvis ha att göra med att vi har större ålderskullar än vad vi hade ett tag. Vi hade en kraftig minskning om vi säger för mellan 10, alltså från 06 fram till 11, 12. Men vi hade också mindre ålderskullar. Sen så har vi en sakta ökning. Och, vad jobbar ni med? Jobbar ni med det? Eller vad ja, gör det är ju en bra jämförelse. För jag menar, det är ju inte, man kan ju inte titta på enskilda tal om mängden är mindre. Så därför måste man ju jämföra sig med årskullarna. Så lite grann försöker vi att jämföra naturligtvis med procentuell andelar som deltar. Men det som vi gör framförallt är ju att försöka ha en bra verksamhet så att barn och ungdomar lockas till fotbollen. Och där tycker jag att vi har många bra föreningar som gör ett mycket bra jobb. Allt ifrån fotbollsskolor till bolllek till att man jobbar med både barn och dess ledare. För att ledarna spelar ju otroligt stor roll. Mm. Det var ungdomar där, men jag känner ju när det gäller vuxna seniorer både på dam och här sidan, ni i fotbollsförbundet, vad har ni för ansvar? Jag vet klubbarna jobbar för sig själva, ni jobbar för er själva, men hur ser du på ert samarbete? Har ni något samarbete så? Ja, det är klart att den mesta samarbetet skulle man väl kunna säga ligger på barn och ungdom vad det gäller utveckling och att engagera. Men samtidigt så är det ju också så att vad det gäller seniorfotbollen så har det ju hänt också en del. Vi har ett annat samhälle att jobba gentemot, vilket gör att vi måste också jobba annorlunda. Och det ska vi naturligtvis göra hand i hand med våra föreningar. Och vad föreningarna kan ge oss, det är ju idéer om hur de tror att deras medlemmar vill ha det. Någonting som har slagit ganska väl ut, det är ju att vi kör sjumannaserier för även vuxna, för seniorer. Och det är ju inte så många år som vi har hållit på med det. Och det gör ju att man har möjlighet att få ihop lag. Jag vet, 11-mannalag på seniorsidan när man tycker att det är lite halvjobbigt eller att man vill inte träna 3 gånger i veckan och så här. Men nu finns det, om man nu kallar det motionsserie eller veteranser. Då håller man dem kvar i fotbollen. Ja, man håller dem kvar i fotbollen, man håller dem engagerade. Man kan tänka hälsomedvetet, men man kan också tänka att man behåller medlemmarna i föreningen. Man kanske engagerar sig som ledare så småningom och så vidare. Så den delen är bra och den kommer att
stå kvar länge har jag en känsla av. För att den verkar vara engagerad. Men det är de flesta ändå tittar på så är det lite grann toppen. Om vi börjar med damsidan här då och pratar kubik Malbacken. Malbacken tappar ju sin serietillhörighet då och åker ner i elitettan som det heter där. Och kämpar stenhårt på alla sätt och vis. Och stora krav ifrån förbundet och allting. Och, men det börjar bli ganska tufft där uppe nu va? Absolut, det är helt klart. Och de har gjort ett fantastiskt jobb och det är imponerande får jag väl lov att säga, för att det är tuffa krav. Och det enda som jag vill inflika här det är ju att kraven kommer ju faktiskt från föreningarna. Så att det är liksom inte en pappersprodukt från förbundet, utan det är elitföreningarna som har drivit processen tidigare till att det blev ett beslut. Men de har gjort som sagt ett fantastiskt jobb. De har ett år kvar på sin dispens innan man ska vara klar. Nästa år när man är i elitettan har man inte de här kraven på sig. Det ska byggas läktare vissa och det ska vara faciliteter. Det är läktaren som är kvar. Resten har de faktiskt ordnat och jag har pratat med dem efteråt och de är fullt inställda på att bygga sin läktare under kommande säsong. Frågan är ju om man kan få någon dispens som man inte behöver ha 800 sittplatser. Det är nästa fråga så att säga, om det går att göra något åt. Och sen så sitter de ju just nu i en situation att det är svårt att få ihop en trupp till nästa år, kan jag tänka mig. Men de jobbar på. Likaledes här då Kubik då, som tar ett steg ytterligare ner här då. Och för mig känns ju det heter elitettan, men det är ju... För mig känns det utifrån inte större än Norrstrand till exempel, eller Sommarro och sådär. Då. Men att det ställs höga krav på dem också. Då. Man kanske inte klarar det riktigt och då blir det att gå ner en division. Elitettan är fortfarande ett väldigt stort steg från upp till Allsvenskan. Men det är fortfarande en rejäl satsning som behövs. Det täcker hela Sverige, det finns liksom bara en serie. Den har inte samma status som Superettan än, men den är på väg. Och jag är övertygad om att den så småningom kommer att... Jag tänker mig på klubben här nu, alltså hur den ska hantera den här situationen. Menar du Malbacken eller Kubik? Kubik alltså, i det läget då? Kubik som har åkt ut... Ja, men de har åkt ner till ettan. Ja. De är ju inte kvar, de har ju åkt ur elitettan. Nej, men jag jämför dem lite grann med kanske andra klubbar i stan här, fast de kanske spelar på en högre nivå om vi tittar, och mer kostnader då. Ettan är ju en, jag vet inte om man ska kalla det mellanserie, för att på något sätt kunna förbereda sig inför elitettan. Men det är också ett väldigt stort steg mellan de två serierna. Och där spelar de då, det finns sex division 1-serier i Sverige. Så att det blir ett annat geografiskt område. Du möter naturligtvis ett annat motstånd också. Så att det är en stor skillnad från elitettan ner till ettan. Ja, det är det. Degerfors superettan bytte tränare här i höstas. Stefan Jakobsson som tidigare har bott här i stan och tränar i stan här. De grejar det här återigen. Vilket arbete de gör bort i Degerfors, det är ju inte stort. Nej, och det är ju också så här... För det är ju Sveriges största sport, det går inte att komma ifrån. Nej, det är det. Och Degerfors är ju också ett sånt här fantastiskt jobb. Man förvånas ibland över att de verkligen lyckas. Och inför det här året så fick de ju en rejäl smäll när huvudsponsorn drog sig ur. Så man fick jobba på ett annat vis. Och vad jag har förstått så har de ju haft liksom svårt med ekonomin. Det har man kunnat läsa och förstå. Men ändå så hela samhället sluter upp och de har ett driv i föreningen och de har supportrar över hela Sverige. Alltså, när jag rör mig runt om i Sverige så får man ju ofta frågan om hur det är i Degerfors. De hade posten som sponsor brukar jag säga när de låg i Allsvenskan och då har man ett starkt varumärke. Ja, det är... Det var på 90-talet i och för sig. Men jo, men det är fantastiskt. Och det just det där att när man drar åt samma håll och är många som samarbetar så går det att göra i stort sett underverk. Och jag tycker att Degerfors hör dit. Karlstadfotbollen här då, någon sitter på Voxnäs, någon sitter på Örsholmen, någon sitter på Kronoparken.
det var ju inte långt undan här att det var alla lagarna var i division 2, eller så såg det ut en månad cirkus innan slutet. Och vanligt folk, vanligt värmlänningar som kanske bor runt Karlstad vill kanske också se lite bättre fotboll, men det känns inte som man synkar i varandra riktigt. Nej. Det flyttar och vi är, emellan ja, lagarna hela tiden. Ja, och vi, det är ju för stor konkurrens inom ett för litet spann. Mm. Och så, ja, det är risken att det kommer att vara så ett tag, tyvärr. Men jag tänker, ni i förbundet, ni vill väl naturligtvis ha ett damlag i Allsvenskan då, som ni har haft, och kanske ett herrlag, i alla fall ett superettan. Det sportsliga är ju också väldigt viktigt, även om ni sköter träning och folk kommer till träningar. Och ni riggar ju lite grann alltihopa, men hur ser du på det här med själva den här spetsbiten då? Ja, det kan ju vi bara önska. För jag menar... det skulle bli lättare för er att jobba också om det var lite mer... Ja, absolut. Det skulle ju dra engagemang och intresse till fotbollen. Men... Vi är våra medlemmar och våra medlemmar är föreningarna, och vi kan inte tala om för en medlem att nu ska du göra på det här sättet eller nu ska du lämna över någonting till någon annan. Det skulle ju bara bli dumt, tyvärr. Eller tyvärr är det väl inte, men var och en har sin, så att säga, förening att sköta. 2017 då, vad har du för några tankar om nästa år då? Ja, önskningar har man ju i den här julsäcken. Och det är klart att man kan ju önska sig att lag som har åkt ur kommer tillbaka. Att Malbacken spelar Allsvenskan 18. Att Kubik spelar Elitettan 17. Att de som så att säga hamnat i en vad ska man säga, mitten på en serie, att man verkligen hänger kvar och så vidare. Och året som gick så var det ju som så att Cas United i ettan klarade sig med ganska bra mån efter ett tag, och KBK låg ju väldigt länge högt upp. Och det är klart att jag önskar att KBK tar ett steg upp, och sen så får vi ett nytt problem där med två division 1-lag. Men det är klart att jag önskar dem lycka till. Sen så har vi ju lite annat runt omkring. Vi hoppas ju naturligtvis att vi ska få hit något landskamp och jobba med sånt som ger lite krydda på verksamheten. Ökar intresse för fotboll, att man pratar med fotboll. Absolut, kanske. Så är det. Och jag tycker att vi har varit duktiga på att ha landskamper här, så att det är inte alls omöjligt. Jag vet bara inte hur vi ska se på utbudet än vad vi ska söka. För det finns varje år så finns det landskamper att söka. Annie Larsson, ordförande i Värmlands fotbollsförbund. Tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV. Ni kan se oss på glimt.tv eller sociala medier. Facebook, Instagram. Där kommer mer sitt kvar. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.